Hur står det egentligen till med vårt civilkurage? Det kan man undra. Stockholm Panda, de smygfilmar människor i olika situationer. Och de här filmerna, de gör succé på nätet. Och så här kan det se ut. Välkomna säger jag till Konrad Ydhage och Olle Öberg. Tackar. Man blir ju väldigt påverkad av de här filmerna måste jag säga. Mm. Ni får börja med att berätta nu, vad är Stockholm Panda? Stockholm Panda är en YouTube-kanal som tar upp olika samhällsproblem och skämtar lite med folk på stan, det är det vi gör. Mm. Hur föddes den här idén? Både håller på med film kan man säga, på olika sätt. Jag kommer från det dokumentära hållet, håller på med dokumentärfilm innan och Konrad har på pluggat TV liksom. Ja. Så möttes vi och vi kände själva att vi ville utmana oss själva i olika sociala situationer. Vi blev inspirerade av en kille som heter Andrew Hales i USA som satt sig just i såna här konstiga situationer och kanske höll folk i handen på stan eller stirrade på folk och sådär. Och vi kände att vi ville utmana oss själva för vi var ganska blyga killar innan. Och sen så kom vi in på sociala experiment och började med det också. Så utmanade vi andra istället för vi kände att vi hade kommit hyfsat långt själva liksom. Så då gjorde vi olika test kan man säga. Men vi är absolut inte, ska jag säga, experter på att ingripa i civilkurage. Vi liksom måste själva arbeta med det här, givetvis. Ta små steg. Vi är inga så proffs på det där. Men det krävs ju en hel del mod liksom, att utsätta sig i såna här scener. Och hur mycket är ni med själva? Använder ni vänner också, eller? Ja, vi använder vänner. Men jag skulle säga 80% eller 90% av klippen är vi med. Och kör allt. Så det är en utmaning varje gång. Ibland så man riskerar ju, man tar ju lite risker att man kanske riskerar att bli slagen. Ja, absolut. Har det hänt någon gång? Att folk blir arga? Ja. Alltså det är typ 1% skulle jag säga. Det är inte alls ofta. Och sen brukar man bara kunna lugna ner personen. De är lite adrenalinkickade liksom. Och så får man förklara för att det är för en bra grej vi gör det. Och så oftast så tycker de att det är för en bra sak. Liksom. Det är värt när man träffar en underbar person som verkligen ger en all kärlek och all... Allt liv, man får allt liv tillbaka. Ja, men det gör ju hela dagen att träffa den människan som gör den. Till exempel som hon vi såg i klippet, att det var ju värt hela dagen. Även om folk hade gått förbi, alltså man blir själv deppig liksom när folk går förbi. Men så kommer hon och räddar allting och då har det varit värt hela dagen. Ja, man blir chockad skulle jag vilja säga, när man ser att folk bara går förbi. Mm. Mm. Vi måste ju förändra det i samhället. Det får ju inte se ut så. Alla måste ju reagera. Det är det vi vill. Vi vill att folk ska i alla fall... göra någonting, att man ska se varandra i samhället. Det är det, det är det vårt mål, helt enkelt. Spräcka din bubbla liksom och gör någonting istället för inget i alla fall. Men skulle ni säga då att det är färre som reagerar än som reagerar? Det beror nog på situationen, tror jag. Just det här kissa på en hemlös när vi gjorde att Konrad spelade hemlös och vi stod och kissade på honom. Mm. Då var det ganska många som grep in, kanske 40% i alla fall. Mm. Men i vissa situationer så är det ingen nästan. Betydligt mindre liksom. Det beror lite på samhällsklass också. Om man är alltså utsatt människa i samhället, om man är hemlös till exempel, så är det nog... alltså mindre chans tyvärr att folk gör någonting för dem än om man har kostym på sig till exempel. Ja, det låter fruktansvärt. Men jag hoppas att ni kan förändra det här. Att det är det här kommer att leda till. Vissa av era klipp har ju över 6 miljoner, eller hur? Precis. Ja, precis. Det är otroligt. Vad har ni fått för reaktioner? Kan ni berätta annat? Ja, men det är många som skriver till vår Facebook eller vår mail att man har fått dem att göra någonting i vardagen. Att vi har förändrat deras sätt att tänka. Och det är väl bara för att vi kan förändra en person så är vi nöjda. Liksom. Det är så man kan säga. Och nu kan vi genom internet nå ut till så många människor och inspirera andra. Precis. Det är jag hörde ju talas om det här i samband med att vi skulle komma till programmet. Ja. Jag är ju jätteglad att jag fick upp ögonen för er överhuvudtaget. Jag tycker det ni gör är jättebra. Ni håller på 1,5 år, är det så? Ja, något sånt. Och vad är målet med det här? Hur länge? Det är kunna inspirera andra. Och, alltså, vi har börjat utveckla oss själva nu också. Typ. Mm. Våra egna rädslor, kanske hoppa fallskärm eller hoppa bungee jump och göra sådana där saker som vi själva har spärrar för. Att man ska släppa på spärrarna och... bara go for it. Att vi vill inspirera andra att följa sina drömmar och ta små steg mot att man ska börja se varandra i samhället. Ni testar ju inte bara människors civilkurage med de här filmerna utan ni gör ju även lite så här roliga klipp. Precis. Vi ska ta och titta på ett sånt exempel här.
Blev inte hon rädd där? Nej, hon får ju vara sämre. Luktar jag någonting så? Länge sedan såg det här, alltså. Sjukt. Men hur mycket jobbar ni med det här? Är det liksom varje dag eller? Ja, vi kör lite hit så här. Blandat, jag föreläser för non-smoking generation i skolor. Ja, bra! Också så, men vi... Ja, det har blivit mer och mer. Precis, det har blivit mer och mer. Så att, vi kör hyfsat heltid kan man säga. Var får ni idéerna ifrån? Allt möjligt. Dels får vi tips från de som kollar på oss. Och sen så kommer vi på egna idéer eller gör så gör vi saker som andra har gjort i andra länder och ser hur det funkar i Sverige. Precis. Sådär. Men det är kul när man kan dels inspirera andra men bara sprida glädje och liksom medmänsklighet. Varför tror ni att det är så där att vissa reagerar så där som jag får en känsla av med instinkt? Jag tror inte man tänker, utan man reagerar med en instinkt och så går man emellan. Och man tänker inte ens på att det kan vara fara för sitt liv. Nej. Varför tror du det är så att vissa gör det och andra bara flyr och blir rädda? Jag tror att det är en mental grej, att du måste vara förberedd på själva situationen. För jag vet själv, när jag varit mindre har jag frusit. Liksom. Men nu mer och mer när vi gör det här så blir man själv liksom... Ja, man fattar att nu är det fel, nu måste du göra någonting. För annars så går liksom momentet förbi och ja, är det för sent. Jag märkte att om ingen reagerar i en situation så går alla också bara förbi. Mm. När de ser att andra människor går förbi. Men om den första kommer och ingriper, då samlas kommer gruppen. Ja. Grupp. Så många vill nog hjälpa till och ingripa. Ja, och sådär. Det är inte att de är onda. Utan nej, exakt. Det behöver ju inte betyda. Utan man fryser. Jag kastar mig in utan att tänka. Och det kan ju vara en fara för ens liv ibland. Och du säger att du fryser. Mm. Och det betyder ju inte att du egentligen inte bryr dig. Det handlar inte om det. Utan det är så som man blir chockad. Liksom. Precis. Man blir lite chockad. Utan det är som vi säger. Att jag tror att man måste ha tänkt igenom situationen. Vad ska jag göra här ifall sånt här händer? Och ofta har man inte tänkt på det och då fattar man inte. Vad ska jag göra? Ska jag agera nu? Jag tror att det är ungefär så. Mm. Jag var ju i natt till exempel. Vi var filmade, vi håller på med ett Halloween-prank. Vi ska skrämma folk inför Halloween på ett kul sätt. Och i natt när jag var på väg hem så såg jag en gammal dam som var kanske 80 plus i alla fall. Och hon gick helt ensam klockan 4:30 på natten. Oj. I stan. Och hon hade ingenting. Och jag gick fram till henne och bara frågade hur mår du? Liksom. Ja. Och hon var så här, ja, jag var hos tandläkaren. Alltså mitt i natten. Hon var väldigt förvirrad. Sådär. Men då var det ju folk som hade gått förbi bara. Jag såg att det var trafik och taxibilar som hade bara kört förbi henne. Och hjälpte sådär. Du henne då? Ja, jag ringde polisen. Jag och en vakt som var där. Och så kom de dit och sådär. Men det är så sjukt att människor inte ingriper och hjälper varandra. För det där var inte ens en farlig situation. Det var bara... Hon blev inte rädd för dig heller. Nej, hon var så förvirrad. Ja, hon var... Åh, vad fint att du hjälpte. Nej, men det var en självklarhet. Och det är det vi vill att andra ska... Eller ska göra i alla fall sådana små steg. Stanna kvar killar, jag är helt tagna av er och det ni gör. Vi måste ju se varandra, eller hur, i samhället. Ni är väldigt inspirerande. Tack för att ni kommer hit. Vi ska ta en liten paus.